Lätt. Ja, det också. Vill du köra tid, tror jag? Nej, jag har valt att inte köra tid. Aha. Jag vill inte veta hur lång tid det tar. En kvart. Ja, det hade ju inte förvånat mig om jag har glömt något föremål nu. Och sen kan jag inte bara kolla igenom föremålslistan för att veta vilket det är, eller? Och just eftersom det här rummet det handlar om lite precision vid spakarna, så har de sänkt hastigheten på muspekaren, eller vad man ska kalla det. Där var han. Vad tycker du om det här, Lindahl? Det var nice. Liknar dem jag känner. Vem då? Nej, det vet jag fan. I och för sig lika hårig som du brukar vara. Ja. Du menar skäggig? Ja. Got to love the beard. Visst är du avis? Nej, jag vet inte. Jag har inte sett om jag ska spara ut mitt igen eller inte. Nej, jag kommer ihåg hur den ser ut eftersom jag har försökt ta bilder på den till en liten Shadowgate remake som jag och Bubu höll på med för ett tag sedan. Bubu! Nu får ni hitta Bubu bara för det. Får jag från Bubu? Och då ska vi se vad äpplet heter på franska. Eller klotet som det borde hetat efter engelska översättningen. Ja, vi håller på att göra ett Shadowgate med handritad grafik, men vi orkar inte riktigt med datainsamlingen och så rann det ut i sanden. Och så kunde vi inte riktigt bestämma oss för vad vi skulle göra i heller. I Paint? Ja. I Notepad? Nej, AGS höll vi faktiskt på med. Spring! Nej, men då var det mina gubbar. Lätt kemina. Jag funderade på att göra det i Flash, men jag orkar aldrig sätta mig in i ActionScript och så hatar jag Flash ganska ordentligt, så... nu ska vi se, det borde vara den där... Och det här rummet hatar jag också eftersom man måste ta tag i den där jäveln och slå. Du hade allt? Ja. Jag hade inte spelat så mycket om jag verkligen hatade allt, tror jag. Jo. Nu ska vi se, vi börjar med talisman. Vad fan heter hornet? Borde ha den. Här var det. Då ska vi använda... Nej, det var hornet, ja. Den där lama saken på botongen. Lindahl kollar upp min chatt, eller? Det är inte en sköldpadda, utan det är en grävling. Alltså, det påminner lite om färgen på en röd Koopa Troopa. Första gången jag kom till det här rummet, jag vet inte hur många gånger jag försökte döda trollkaren. Jag trodde att det räckte var lite snabbare och så, men nej. Jag kattade min tånagel på honom. Nej, jag slog honom med min batong. Grattis. Tackar. Och det är en till låt jag gillar som man får höra alldeles för sällan, för jag brukar trycka på reset här.